I den här uppgiften så ska jag lösa följande ekvationssystem exakt. Och då tar jag och tittar på de här två sambanden. Och då ser jag det att om jag tar och multiplicerar den undre raden med minus 2. Så om jag tar och multiplicerar den med minus 2 så kommer jag att få följande. Den första raden blir ju densamma. Men däremot den andra raden, den kommer att bli minus 2 multiplicerat med 7. Det blir minus 14 stycken x. Minus 2 multiplicerat med plus 3, det kommer att bli minus 6y. Lika med minus 2 multiplicerat med 3, det blir minus 6. Och då, om jag gör den förändringen och så sen så adderar jag ihop de här båda, så ser jag det att y-erna här försvinner. Och då får jag 21x subtraherat med 14 stycken x. Det blir 7 stycken x kvar. Lika med 7. Och så sen ska jag addera med negativ 6. Det blir en etta. Och så sen om 7 stycken x är lika med 1. Då måste x vara lika med en sjundedel. Och nu när jag vet att x är detsamma som en sjundedel så kan jag använda mig av det. Och stoppa in x en sjundedel i den första raden till exempel. Så får jag 21 multiplicerat med en sjundedel. Adderat med 6 stycken y är detsamma som 7. 21 multiplicerat med 1 dividerat med 7. Det är 3. 6 stycken y är lika med 7. Sen så tar jag och subtraherar 3 från båda sidor. Så får jag att 6 stycken y är detsamma som 7 subtraherat med 3. Det blir 4. Sedan så har jag att dividera med 6 på vänster och höger sida. Så får jag 4 sjättedelar. Och 4 sjättedelar är detsamma som 2 tredjedelar. Så svar x är lika med en sjundedel och y är lika med 2 tredjedelar. Och där har jag svaret på mitt ekvationssystem.